Laila Bagge bryter tystnaden om relationen, veckor efter uppbrottet. Laila Bagge är nybliven singel. Men ensam är hon då inte. Nu talar hon ut om de viktigaste personerna i hennes liv. Nyligen kom nyheten att Laila Bagge och Korosh Kanyan gått skilda vägar. Kära ni, vill att detta ska komma direkt från mig. Jag och Korosh har haft 9 underbara år tillsammans, nu är vi i en ny fas. Sedan en tid tillbaka har vi bestämt oss för att gå skilda vägar som vänner, skrev Laila på Instagram då. Sedan dess har Laila och Korosh varit förtegna kring uppbrottet, men nu väljer Laila att tala ut om något annat som ligger henne väldigt nära hjärtat. Laila Bagge om relationen, ovillkorliga kärlek. För ensam är då inte Laila, trots att hon är singel. Laila har ju nämligen 2 söner från 2 olika förhållanden, Liam och Kit. Det är några år mellan killarna, men de verkar vara fina vänner och syskon ändå. Detta är något som Laila nu skriver om på Instagram, samtidigt som hon visar upp några bilder på sina barn. Liam Kit rött hjärta så tacksam för deras relation, det är fantastiskt att se hur fina de är mot varandra. Jag som kommer från en stor familj där jag är uppvuxen med 5 syskon, där vi är otroligt nära, vet hur viktigt det är och hur mycket det betyder att ha sin syskonfamilj då den alltid finns där med sin ovillkorliga kärlek.